En före detta programledare på SVT pekas ut som kund hos den så kallade Shakerligan i Malmö och åtalas i Malmö tingsrätt misstänkt för att ha köpt narkotika. Hela åtalet mot Shakerligan lämnades in till tingsrätten idag och sammanlagt 30 personer kommer att ställas för rätta. Fem personer för att ha sålt och hanterat narkotikan och 25 kunder för att ha köpt den. I härvan så figurerar också en känd idrottsman som blivit omskriven för sina sportsliga prestationer.